Hej! Då kör vi igång. Då var det dags för webbinar här på Västsvenska Handelskammaren igen. Mitt namn är Jesper Örn, ansvarig för internationell affärsutveckling och handel här på Handelskammaren. Och idag ska vi tala lite med några av världens största ekonomier. Jag får säga några av dem. Vi står världens största, men vi har ju en del ekonomier såsom Japan, Indien och så. Också som inte får förlämpas. Men vi har valt ut några av våra absolut viktigaste handelsmarknader. Kommer alldeles strax att introducera er för personer från dessa. Vill först bara nämna, som sagt, vi kör ju flera webinars här på Handelskammaren. Och vi har med oss ett fåtal, men desto fler där ute. Får nämna då nästkommande. Vi kommer att ha den 10 juni också ett lunchpass. Då så kommer vi kika på regeringens stödpaket, och det har vi gjort en hel del, men då kommer vi kika på det som är nytt, för det är uppdateringar löpande. Så att då får ni vara med oss också. Sen så har vi även den 17 juni. Har corona påverkat din internationella affär? Ja, då handlar det också om stöd av olika slag. Och det har vi kanske talat lite mindre om. Just vad kan jag få för stöd i min exportaffär? Alltså vad gäller internationell handel. Då kan vi tala med flera organisationer som hjälper till med detta. Såsom Svensk Exportkredit, Exportkreditnämnden, Almi, Business Sweden, Enterprise Europe Network med flera. Så det blir också riktigt spännande och viktigt att lyssna på för dig som exportföretag. Men till dagen, väldigt kort. Jag kommer köra en introduktion själv, lite kring världshandeln, världsekonomin. Sen kommer vi komma in på respektive av de här fyra marknaderna. Vi kommer inleda med Johan Marcus från SAC, Swedish American Chamber of Commerce. Därefter Kristina Liljeström från British Swedish Chamber of Commerce. Sen har vi Ninni Lövgren Tischer från Tysk-Svenska Handelskammaren. Och så har vi med oss Joakim Abelin från Business Sweden också. Du är precis lika välkommen, Joakim. Även om du sticker ut lite genom att inte vara handelskammare då. Sen så kommer vi få tid för lite Q&As, alltså frågor och svar. Och ni är mycket välkomna att komma in med sådana via chatten. Men måste bara nämna, som handelskammare, ja, vad är vi? Vi är företagen, det är er vi representerar, och precis som er så har vi också fått, ja, vi vill ju inte ställa in utan vi ställer om, som jag har sagt många gånger, men vi fortsätter, och vi har, som sagt, vi har folk här på plats, ett fåtal, men vi har fått ställa om också så att vi kör på länk via webinars. Det gör vi också kopplat till utbildningar, likaså vad gäller våra nätverk, strategigrupper, så att fortsatt kika gärna på dessa, för ni kan fortsatt delta, men precis som er så har vi ju sett behovet av att digitaliseras. Så gå gärna in på vår hemsida och titta mer om detta. Ska också nämna vad gäller hemsidan, självfallet uppdaterar vi hela tiden löpande så gott vi kan, kopplat till corona, också genom länkbibliotek, men löpande information, inte minst då om alla webinars som vi kör. Men in till ämnet. Jag ska först, innan vi får koppla upp oss mot personerna som jag har nämnt, lite läget för världsekonomin. Vad ni ser här, det är då, ja, det senaste i princip prognosen för världsekonomin nu framåt. Och det här är hämtat från Economist, men det är IMF som ligger bakom, International Monetary Fund som ligger bakom siffrorna. Och vi ser är att nu är prognosen en tillbakagång på tillväxten med 3% för i år. Det kan ju då jämföras med finanskrisen där det var minus 0,1%. Så att det vet vi alla att det är riktigt utmanande tider. Vi vet också att prognoserna förändras löpande i det här läget, som är ett radikalt läge just genom att det förändras så kraftfullt bara på några veckors mellanrum. Men vi ser också att vad gäller världen, det är 3%, men det är den rikare delen av världen som drabbas som hårdast med 6-7% tillbakagång. Lite mindre för tillväxtmarknaderna. Om man ser mer exakt per marknad och de marknader som vi kommer komma in på idag, så ser vi alltså en tillbakagång enligt prognos på strax över 7% för euroområdet. Vi ser
för Tyskland specifikt, som ändå är motorn i Europa, på -7%. UK, -6,5. Där kan vi komma in lite på Brexit, hur kommer det att påverka? Sen USA, lite mindre, på ungefär 6%. Och Kina, däremot, tros jag har återhämtat sig, förhoppningsvis. Och då är det faktiskt en liten tillväxt på runt 1% som vi ser. Och ganska kraftfullt ser vi förhoppningsvis att vi kan få komma tillbaka nästa år med desto starkare tillväxt. Väldigt kort också indikator, det är PMI, Purchasing Manager Index. Det är alltså inköpschefsindex globalt. Och för att bara påvisa lite kring hur snabbt saker och ting har förändrats, så såg vi här, hur såg det ut i december förra året? Och desto mörkare grönt, desto mer positiv syn. Och desto mörkare rött, desto mer negativ syn. Och då såg vi här att det var rätt så, och de grå områdena, det är relativt då neutralt. Då var det rätt så vitt, grått, ganska grönt. Tyskland var faktiskt rött, för där har vi haft det lite tuffare under hösten. Sen så såg vi i februari, var det kom in, med corona i Kina tydligt. Och det ser vi här på kartan, blir rött. Vi går till april, och då ser vi just vilken brutal förändring, och det är ju sällan man ser. Jag har inte sett på det här indexet i alla fall att det sker en sån otroligt snabb förändring. Vad som sticker ut kan man ju säga, det är ju här. Och det är ju att Kina då är tillbaka på neutralt, och förhoppningsvis att vi ser en återhämtning där. Sen maj, fortsatt, då är det i alla fall lite mer positiv syn, och vi hoppas ju att vi ska kunna gå i den riktningen också. Lite ljusare rött i Europa, och vi ser ju nu att vi försiktigt öppnar upp också. Sen ska också betona världen att jämföra med, till exempel när vi hade SARS 2003, är väldigt annorlunda. Och det är att vi är otroligt mycket mer sammannästlade. Det är inte minst om man nu till exempel talar handelskonflikt Kina-USA. Man jämför det med kalla kriget, och det är rätt felaktigt. Därför att USA och Ryssland var aldrig så beroende av varann handelsmässigt som Kina och USA är. Så att därutav är ju förhoppningen att man är genom det starka beroendet, så kommer man inte gå åt varandra så hårt. Därför att om man går åt den andra hårt, så går man åt sig själv väldigt hårt också. Så att vi är otroligt sammannästlade genom global handel. Därför så får en sån här pandemi också, den drabbar världen så enormt mycket mer än vad den hade gjort för bara 20 år sedan. Vill bara, innan vi kör igång, visa på att handelskamrarna då, vad bygger vi på? Jo, det är mötesplatser, det är nätverk. Dels i respektive land, men också globalt. Vi är faktiskt över 10 000, uppemot en 12 000 handelskammare globalt. Och det visar vi även på, eller visar mycket på idag, när vi talar med andra handelskammare. Men även Business Sweden, för det är lika viktigt med andra partners globalt. Så att det ska ni också känna som företag. Att när ni är i kontakt med handelskammaren, då är ni förmodligen, skulle jag säga, som man säger i Carlsberg-reklamen, i kontakt med världens största nätverk för affärer. Och nu ska vi då få lyssna till fyra av de absolut största ekonomierna i världen. Och vi kommer att gå igång med Johan Marcus. Därefter så kommer vi få lyssna till UK, Kristina Liljeström. Sedan Tyskland, Ninni Löfgren Tischer, och avslutningsvis Joakim Abelin från Kina. Jag vill bara få upp er på skärmen så att vi vet att ni finns. Jag vet att ni finns, men vi får se övriga här. Vi får säga hej. Lever ni? Absolut. Ni är mjukna där. Ja. Hallå. Nu hörs vi. Hej. Ni är väldigt välkomna till Handelskammaren och till vårt nätverk av företag som nu ser fram emot att få lyssna till er. Så att jag tycker att vi kör igång med dig, Johan. Tack så mycket, Jesper. Vilken bra utmärkt inledning du gav. Och här i USA är det ganska tidigt på morgonen, och det är ett underbart väder. Och jag tycker det är fantastiskt att kunna vara med
Och relationerna till Västsverige och Göteborg är oerhört viktiga för SAC och har varit det i väldigt länge. Företag och till era fina universitet som Chalmers och naturligtvis Handelshögskolan. Ja, SAC USA, vi är 20 kammare runt om i hela USA. Och vi gör mer än 300 event per år. Och vad som kanske skiljer oss från andra kammare är det att vi också jobbar mycket med talangmobilitet. Vi placerar ut svenskar till USA och vi placerar unga amerikanare till svenska företag i Sverige. Om vi då tittar på vad är det som händer. USA och Sverige, jättestora länge, det vet ni alla, det vet vi alla. Relationer, långa traditioner. Vi vet kanske att Nordström, den stora retailkoncernen, varuhuset här, och Wahlgrens, det stora apoteket, kedjan, giganter, grundades av svenskar. Men det gjorde faktiskt även Greyhound Bus, Radisson och Thank God It's Friday. Vi har de här gamla traditionerna. Alfa Laval tillverkade separatorer här redan på 1800-talet och jag vet inte, men Hasselblad var väl först på månen. Och enligt ryktena ska det ligga 12 Hasselbladskameror på månen. Det är, kan vi säkert kanske få vidimerat, jag vet inte. Om vi tittar på svenskt näringsliv i USA så är det starkt, det måste jag säga. Sverige skapar direkt eller indirekt 1 miljon jobb i Sverige eller i USA. Den största svenska arbetsgivaren är Securitas. Men i alla våra stora svenska företag, många av dem, de flesta har ganska stark etablering i USA. ABB är naturligtvis stort, Ericsson, Volvo Group, även Volvo Cars, SKF. Vi jobbar mycket med företagen från Västsverige och överhuvudtaget svensk industri, även med mindre företag. Cellmark, New Wave är inte ett litet företag längre, Ikomera, Cellic, Einride och så vidare. Min uppfattning, och jag träffade i måndags faktiskt många representanter från de svenska företagen, är att det är en försiktig optimism. Vi kan se att vissa företag tidigare absolut, men även nu har gjort intressanta saker. Ni vet kanske Saab hade ju den här jätteaffären, deras största affär mot USA tillsammans med Boeing, där de levererar 8000 tror jag det är training jets. Och AstraZeneca nu har ju kommit upp och har en affär med den amerikanska staten på tillverkande av vaccin i flera 100 miljoner doser som faktiskt ska enligt uppgifter produceras i USA och levereras till den amerikanska marknaden redan i höst och till den europeiska marknaden i vart fall till våren. Så att mycket har hänt. SSAB har under lång tid gjort bra affärer med två anläggningar. Ståltillverkning, specialstål i USA. Alfa Laval invigde 3 nya fabriker i USA förra året. Bara för att ge en liten bild. Och sen plötsligt, pang, så slog coronan in. Covid-19. Och raderade i stort sett, pratar man om 25% av ekonomin och riksbankschefen har sagt att det kanske till och med under juni skulle kunna bli ändå mer. Vi är i en jättesvår situation, bedömningsbar situation just nu i USA. Vi har en arbetslöshet runt 20%. Den var rekordlåg i före coronan. Den var nere på under 3,5%. Arbetslösheten drabbar naturligtvis då speciella grupper extra hårt. Vi ser att den latinamerikanska befolkningen drabbas hårt. Afroamerikanska befolkningen drabbas ändå hårdare. Och i den här tillsammans, alltså förra krisen, så drabbas kvinnor hårdare än män.
nästan 60-40, och det beror på naturligtvis retail, besöksnäring och så vidare som drabbas så hårt. Det som är jätteviktigt nu, det är att man återfår förtroendet för marknaden här. Och det är det, så det är viktigt, och att man får ut människor i jobb. Och då plötsligt pang igen, så står den här tragiska händelsen med George Floyd till. Och de konsekvenserna det har lett till protester och i många fall fredliga demonstrationer, men också våldsamma demonstrationer i många städer. Ett slag mot måste man säga, rakt mot ekonomin också. Mot retail och mot besöksnäring naturligtvis. Så att vad jag vill säga, jättespännande tid just nu. Vi såg en glimt av hopp, absolut, i slutet av maj. Arbetslöshetsersättningssiffrorna gick ner något, men sen kom det här slaget igen. Vi lever i en jättesnabb nyhetstid. Det här kan gå fort också. Kommer det inte en andra våg? Blir det något bra utav det här med George Floyd, så är det nyheter som vi kanske kan lägga bakom oss. Lite kort om tullarna. Stål- och aluminiumtullarna, de finns fortfarande kvar. Biltullarna, tullfrågan har kommit lite i bakvattnet här av allt som har hänt faktiskt. Biltullarna har inte blivit av. Stål och aluminium har det blivit av. Inte bra för Volvo, eller för företag naturligtvis som då importerar stål till USA. Den här Boeing-konflikten, Airbus Boeing, har inte drabbat Sverige så mycket. Så vad kan man då säga att vi står? Vi har också gjort en undersökning, och New York har gjort en undersökning som jag gärna kan dra lite om senare, om hur coronan mer specifikt har påverkat svenska företag. Men en viktig och intressant fråga då, det är, ser vi en protektionism? Och det måste man väl kanske säga att vi har gjort i flera länder under de senaste åren. Men hur kommer en sådan eventuellt att påverkas inför valet? Kommer det bli skillnad om det blir Biden eller är det Trump? Och man kan väl säga det här med att en större koncentration på att producera och manufacture domestic, inhemskt, är nog någonting som har kommit upp på kartan rejält och som Trump har satt fingret på. Och det kommer nog bli svårt för Biden att backa tillbaka på det. Så det är jättestora skillnader just i det området, kan man nog inte tro. USA är jättekontinent. Sista snabba tipsen. Ni har säkert hört några om dem förut. Jättemarknad. Olika 50 stater. Vi har tre företag som är i alla stater i stort sett. Det är H&M, Loomis och Securitas. Vad man ska tänka på. Olika system, olika lagar på många av marknader. Men också olika sätt att kanske marknadsföra och etablera sin produkt på de här marknaderna. USA kan bli dyrt. Men det är nära 350 miljoner invånare, 20% av alla marknader. Alltså det är lättare på många sätt också att komma till avslut i USA. Men det är lite större risker, lite striktare också i förhandlingar. Man ska inte tro att det är Seinfeld eller amerikansk komik när man går in i förhandlingar med amerikanare. För de tar sina jobb lite mer på allvar kanske än vad vi gör. Lite fler tips. Skydda din bottom line alltså. Det kan vara dyrt, var beredd på det. Men som vi märker faktiskt i förhandlingar här, det går lite snabbare att komma, tycker jag, jämfört med andra länder jag har jobbat med och jämfört med Sverige, att faktiskt komma till avslut. Och i USA tar man ganska snabba beslut. En liten trend som också är intressant för er. Det finns massa stora städer. Arizona, det tar 20 minuter att komma in från flygplatsen. Lägre kostnader, lägre löner, varmare, inga skatter. Och vad jag vill mena med det finns en trend i USA, moving south. Houston växer så det knakar i Dallas. Titta gärna på vad är alternativen. Det kanske inte är så att det alltid är New York eller Silicon Valley, utan det är så oerhört stort och det finns så många olika hubbar.
Och det är säkert flera av dem som kan passa era affärer och era affärsmodeller. Nu ska inte jag bli allt för tjatig, så därför säger jag tack så länge, Jesper. Tack Johan. Som sagt, det är korta snapshots här från marknaden utifrån den situation som råder nu. Vi kommer att ta emot frågor via chatten som nämnt tidigare, men inte nu mellan er som talar. Så att vi går vidare till Kristina Liljeström, UK. Hallå och stort tack för inbjudan till Handelskammaren i Lilla London. Vi ser fram emot fortsatt samarbete med er naturligtvis. Så Brittisk-Svenska Handelskammaren är en bilateral, icke-vinstdrivande, neutral medlemsorganisation som aktivt har stöttat företag som vill hålla sig uppdaterade kring handel med Sverige och Storbritannien sedan 1954. Och vi arrangerar ett vanligt år, cirka 25-30 fysiska events. Och vi är 2 anställda och har cirka 150 medlemsföretag. Och jag har varit generalsekreterare i 7,5 år och tidigare även drivit Svenska Handelskammaren i UK. Så vi har ett gott samarbete med dem framgent också. Så Storbritannien och Sverige, Storbritannien är ju en av Sveriges absolut viktigaste exportmarknader. Och Sverige och Storbritannien har en lång tradition av samarbeten och värnar båda om frihandel tillsammans, vilket alltid präglar den bilaterala relationen mellan Sverige och Storbritannien. När man tittar på status vad gäller näringslivet utifrån situationen med corona, så har ju Storbritannien drabbats oerhört hårt av covid-19, och Storbritannien har en stor servicesektor och genom den har även då den brittiska ekonomin drabbats väldigt hårt av den här pandemin. Under första kvartalet var BNP-tillväxten minus 2%, och under april så ökade arbetslösheten i Storbritannien till 2,1 miljoner som motsvarar en arbetslöshetsnivå på 4%, och IMF tror att den kommer att stiga ytterligare, dubblas till 8% under 2020. Men även hushållen efterfrågan saknades eller saktade in snarare redan under 2019 på grund av osäkerheten kring Brexit. Och det ledde till lägre försäljning även inom retailindustrin i Storbritannien redan innan årets slut. Så retailindustrin är en av sektorerna i Storbritannien som drabbats hårdast, med tapp i försäljning på 50% under april 2020. Och under rådande omständigheter så är det svårt naturligtvis att förutspå hur ekonomin kommer att utvecklas i Storbritannien framöver. Dels med anledning av coronapandemin, men även med anledning av nya handelsregler efter övergångsperioden. Och Bank of England förutspår ändå i ett worst case scenario att Storbritanniens BNP kan falla ytterligare 25% under Q2 och med 14% under hela 2020, vilket är den svagaste ekonomiska utvecklingen i Storbritannien sedan 1706. Och IMF uppskattar att den brittiska BNP-tillväxten kommer att landa på, precis som Jesper sa, minus 6,5% för hela år 2020. Och om man tittar på prognosen framåt för corona då, för näringslivet. Sedan den 22 mars har Storbritannien befunnit sig i lockdown, och premiärminister Boris Johnson har nu meddelat att efter en lång period i lockdown så kan nu butiker återigen börja öppna, och så småningom även resten av landet, och man öppnar upp landet för utländska turister, men ställer då kravet, lite motsägelsefullt kanske, att man måste sitta i karantän i 14 dagar. Det underlättar ju inte för näringslivet. Den brittiska regeringen har försökt att stimulera ekonomin och med expansiva penningpolitiska och finanspolitiska åtgärder. Och nu förbereder sig Storbritannien för att återgå till en new normal fas. Så nedgången under Q1 kommer med största sannolikhet att följas av en ännu större nedgång i Q2. Och British Chambers of Commerce, BCC, tror att en
V-shaped ekonomisk återhämtning är ytterst osannolikt. Den 12 maj meddelade den brittiska regeringen att the job retention scheme, som har varit väldigt behjälpligt, tog fram nu enbart för covid-19, kommer att vara på plats fram till åtminstone oktober 2020. Positivt nog så säger The Bank of England att UK kommer troligtvis att återhämta sig starkt under 2021 med liten permanent ekonomisk skada. Så det får vi hoppas på. Så hur ser det ut för handel med den svenska näringslivet i UK då? Så enligt DIT, Department for International Trade, så finns det en fortsatt god aptit för svenska investerare att investera i UK. Och i dagsläget så vet man att det finns kring 1000 svenska dotterbolag i UK och över 100 000 svenskar bor i Storbritannien. Och Sverige har ju som sagt varit en väldigt viktig handelspartner för Storbritannien i över 5 århundraden. Och förra året uppgick handel i varor och tjänster mellan båda länderna till 23 miljarder pund. Och Lord Grimstone, som är minister at the Department for International Trade, underströk i ett av webbinarierna som vi sände förra veckan att i och med det ökade konkurrenstrycket i och med coronakrisen så kommer regeringen fortsatt fokusera på inward investment, som är value added och adderad värde i form av att företag faktiskt sätter upp sin business eller dotterbolag, anställer och tillverkar i UK. Det är deras största fokus och det kommer de göra allt för att det kommer gå så bra som möjligt. Och man har en stor fokus på områden där Sverige är starka inom. Så som R&D, och till exempel så satte Saab upp en anläggning för R&D på Imperial College förra året. Man satsar på tech, advanced engineering, defense, security and aerospace, life science och även retail. Och man gör det genom att främst fokusera på att attrahera väldigt högutbildade människor som verkligen kan bidra till ekonomins utveckling framgent. Jag talade med ett medlemsföretag Goodwill i London, Company Secretaries är de, och de säger att man fortsatt ser en ström av svenska företag som vill ha hjälp att sätta upp någon form av närvaro på den brittiska marknaden. Och sen ser de också att det är vissa som vill vänta och se vad som händer, både mot bakgrund av corona men även den exit som Storbritannien har framför sig. Och de företag som finns på marknaden, de söker hjälp vad gäller job retention scheme, lån och även bidrag. Man behöver ta professionell hjälp för att komma igenom där. Vad vi som handelskammare har gjort är att samarbeta väldigt brett och hjälpa medlemmarna få den information som de behöver. Och vi har fokuserat väldigt mycket både kring hur man leder digitala team, eller leder team digitalt, och kulturella skillnader när man kommunicerar digitalt, cybersecurity när man arbetar remotely, hur man får tillgång till svenska och brittiska stödpaket, erfarenheter från olika marknader som ligger i olika faser av coronavirusets utveckling, till exempel Sydkorea heter det på svenska. Hur man lever med viruset, hur man går vidare i dagens läge helt enkelt, juridiska implikationer för business, och även har vi lagt mycket fokus kring makroekonomiska uppdateringar med tanke på att, som du sa Jesper, det går väldigt, väldigt fort från dag till dag här. Vi har jobbat tillsammans med British Chambers of Commerce, BCC, som är vår paraplyorganisation, som, där vi ingår i ett globalt nätverk av 60 brittiska handelskammare overseas, och deras nätverk av lokala brittiska handelskammare så uppgår till 50 handelskammare. Så totalt jobbar vi nära med 84 000 företag globalt, precis som Jesper sa där initialt, så är vi väldigt, har vi stora nätverk. Slutligen då så vill jag bara nämna någonting om Brexit, eller som vi nu har blivit ombedda att säga EU exit.
Den 31 januari 2020 vet ni alla att Storbritannien fysiskt faktiskt lämnades EU. Fram till och med den 31 december 2020 befinner sig Storbritannien och EU i en övergångsperiod där rådande regler och förutsättningar för handel och privatpersoner kvarstår liksom innan. Intensiva förhandlingar pågår mellan EU och Storbritannien om den framtida relationen mellan oss båda. Och hur den förhandlingen kommer att resultera, det vet vi inte. Men man har båda meddelat att man söker ett nära politiskt och ekonomiskt samarbete som det är möjligt. Men oavsett hur långt EU och Storbritannien når i förhandlingarna om den framtida relationen så kommer det finnas vissa skillnader för företag att handla med Storbritannien. Och särskilt krångligt blir det förstås för svenska företag som inte tidigare har erfarenhet av och kunskap om att exportera utanför den inre marknaden. Så Storbritannien kommer efter övergångsperioden att vara utanför den gemensamma marknaden, Single Market och Customs Union. Och företag som handlar med Storbritannien måste därför vara redo för tullförfarande och tillsynskontroller. Så självklart förekommer det som i alla förhandlingar en viss mån av taktik och offentlig kommunikation. Och det är samtidigt mycket viktigt för båda parter att man hittar en bra överenskommelse. Och särskilt i de här tuffa tiderna, ekonomiska tiderna relaterat till corona. Och det finns en tydlig diskrepans som vi ser mellan hur vi i Sverige ser på hur förhandlingarna går och hur resonemangen ser ut i Storbritannien. Vi lyssnade på Robert Bergqvist häromdagen, SEBs chefsekonom, som tyckte sig inte se tillräckliga framsteg i förhandlingarna för att utesluta att man kanske ber om en förlängning av transition period. Med förevändningen att coronapandemin ligger i fokus att lösa först. Men om man lyssnar på brittiska näringslivet och igen minister Lord Grimstone så kommer Boris Johnson inte att begära förlängning. Vi tror att vi får en klarare bild i slutet av månaden då 1 juli är sista dagen för en förlängning. Och kommer man inte till en överenskommelse innan den 31 december så kommer handeln i Storbritannien att fortsätta ungefär som i Norge. Vi får bryta det här, Kristina. Så får tack. Vi ta in det övriga. Men för Brexit är ju, ja, det har ju lyst lite med sin frånvaro och vi kommer definitivt att få plocka upp den tråden ordentligt efter sommaren. Eftersom det ändå föreligger en viss risk för en hård Brexit. Men tack så hemskt mycket Kristina för Status UK. Och då så rör vi oss till vad man ändå får kalla för motorn i EU. Tyskland. Välkommen Ninni. Tack så jättemycket och välkomna till Tyskland, det virtuella Tyskland idag. Och vi kan väl också börja med att säga att vi är del av det tyska handelskammarnätverket och där bör man väl kanske kommentera att vi har ett litet annat utgångsläge eftersom alla bolag i Tyskland enligt lag ansluter sig till vårt handelskammarnätverk. Ordning och reda, precis som det ska vara. Och med det så har vi då tillgång till våra 4 miljoner medlemmar via våra kollegor som sitter på 80 ställen runt om i Tyskland. Som ni alla känner till så är ju Tyskland väldigt regionalt strukturerat och vi kommer tillbaka till det även vad gäller åtgärdspaket och så vidare i den aktuella pandemin. Och för att backa 2 steg så kanske vi ska se hur status för näringslivet i Tyskland ser ut överlag just nu med tanke på fasen av pandemin. Vi har väl kanske haft ett litet annat utgångsläge, andra förutsättningar lite också i det här med de mjuka faktorerna som har berörts tidigare. Nämligen vår lite mer försiktiga sätt att hantera saker och ting. Gärna ha en plan, gärna undvika risker vilket även i Tyskland har lett till väldigt stränga och drastiska åtgärder vad gäller smittspridningen. Och även i Tyskland har vi då haft en lockdown som nu successivt öppnas upp igen med en plan som allt i Tyskland och återigen också med vissa regionala skillnader. Men det är även återigen tillåtet att resa till
Sverige från Tyskland, vilket underlättar såklart även för näringslivet och för affärsmässiga möten. Vad gäller det ekonomiska åtgärdspaketet i Tyskland så kan vi väl kanske jämföra med Sverige observera att den redan från början har varit lite mer företagsorienterad. Det vill säga att man fokuserar mer på att rädda företagen och därmed också minska risken för arbetslöshet. Det har alltså varit mer inriktat på direkta stöd till företagen jämfört med andra länder där man har haft lite mer löntagarperspektivet. Överlag så har det varit väldigt stora insatser. Det har varit ungefär dubbelt så mycket i volym om man tar i relation till BNP och jämför med Sverige till exempel. Och många av de tyska företagen har just nyttjat möjligheten med korttidspermittering och har även reducerat produktionen, vilket vi kan se nu när det har gått ett tag. Men man börjar som sagt numera att öppna upp igen så successivt. Men just ledtiderna i leverantörskedjor som vi ju alla vet är väldigt globalt betingade fördröjer processen i viss mån. Om vi då tittar på en aktuell studie från vår handelskammarmoder i Berlin, DIHK, så ser vi samtidigt att faktiskt mer än hälften av alla tyska företag, och det avser ju då alla branscher och marknadssegment, så inte bara industrin, men har haft då alltså en verksamhet igång egentligen utan avbrott under hela kristiden. Och som sagt, i och med att det här också avser områden som har varit väldigt starkt drabbade inom restaurang, turismnäring och så vidare, så kan vi också se att det har varit en hyfsat bra situation då inom industrin samtidigt för att uppnå de här siffrorna. Och samtidigt så ser vi att det fortfarande är ungefär 60% av företagen i Tyskland som såklart kämpar med en reducerad efterfrågan, och där just den globaliserade strukturen av industrin är en viss utmaning med tanke på att man måste få igång leverantörsleden igen. Och samtidigt så kanske glädjande nog så pratar de olika konjunkturinstituten i Tyskland om att industrin överlag befinner sig i en bra kondition i Tyskland med en komparativt sett hög konkurrenskraft och även en hög sysselsättningsgrad fortfarande trots krisen, vilket då leder till ett bra underlag för en handlingskraftig stat och fler åtgärder, och vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Men vad ger oss det för signaler framåt? Vad har vi för prognos i Tyskland? Och tyvärr så har väl vi i Tyskland inte heller någon kristallkula, så att det är väldigt svårt att blicka framåt, precis som vi hörde från kollegorna i USA alldeles nyss. Men vi kan samtidigt också se att vi utifrån vårt tyska synsätt, vårt mindset kanske överlag gärna fokusera mer på ett worst case än ett det lär ordna sig perspektiv. Och har man det i bakhuvudet så kanske det är än mer glädjande att de viktigaste konjunkturinstituten i Tyskland vågar uttala sig försiktigt positivt. Man säger att djuppunkten för krisen i näringslivet bör ha nåtts vid det här laget. Vägen såklart lär vara svår eller ta tid, men det så kallade Tal der Tränen har vi kommit igenom, och de framåtriktade indikatorerna pekar uppåt. Näringslivsklimatet ser positivt ut eller ökar, och även konsumtionsklimatet ser ut att bli bättre, och sysselsättningsbarometern är också positiv. Så det visar väl kanske på en bredd i tilliten och förtröstan hur vi kan blicka framåt. Samtidigt, och det hörde vi inledningsvis från dig Jesper, att det är klart vi har dystra siffror vad gäller BNP. För i år så säger vi att vi kommer att minska ungefär med 7,1%, och prognosen för kommande år lär ligga på en ökning på plus 7,2%. Så att vi är lite grann inne på kanske ändå det här V-uppgången igen, eller den här V-strukturen som vi fick höra från UK alldeles nyss. Så utmaningen i Tyskland är väl kanske framförallt vår fokus på export, precis som det är i Sverige med globalt sett svaga investeringsmöjligheter även framöver. Och det innebär ju såklart för den tyska industrin efterfrågeproblem.
Och vi kanske också ska påpeka, om vi nu tänker på retail, har vi hört en del från de andra marknaderna, att vi ser att konsumtionen har varit väldigt låg under de här krismånaderna som vi har lagt bakom oss, till fördel för en ökad sparkvot. Också ganska typiskt för oss tyskar att vara försiktiga och inte spendera när vi inte vet hur det ser ut framåt. Och vi vet väl inte riktigt egentligen hur det utvecklas framåt, men att vissa av konjunkturinstituten pratar om att det finns ett uppdämt behov, vilket skulle vara positivt framöver att se, eller att det kanske fortsätter med ett visst dipp under 2021 i den privata konsumtionen. Och i det sammanhanget så kan vi väl glädjande nog också se att i natt så kom ett beslut ifrån tyska regeringen att man har kommit överens om ett nytt konjunkturpaket som ska stimulera inte minst den privata konsumtionen, som istället för att vara inriktad på företagen nu går till det mer sociala området och som sagt stimulera via bland annat reducerad momssatser. Och det här konjunkturpaketet ska då gälla både i år och nästa år och omfattar 130 miljarder euro. Kanske också värt att nämna med tanke på vår regionala struktur i Tyskland att kampen mot coronaviruset numera har flyttats från Angela Merkel och huvudstaden Berlin till de 16 regeringscheferna i de olika delstaterna. Det vill säga, det finns olika regionala situationer. Det är viktigt för er som företag att tänka på, för det ger ju också en annan kontext att hantera beroende på vilken delstat ni har era företag eller era kontakter. Men samtidigt så ser vi som handelskammare att vi ser en positiv trend bland våra kontakter. Det när vi pratar med tyska företag, men också övergripande organisationer, institutioner, men också våra kollegor på handelskamrarna runt om i Tyskland, att det händer saker och ting igen. Man tittar framåt, det kommer in många förfrågningar och de blir mer diversifierade igen. Det vill säga att man ser olika marknadssegment som har intresse för den svenska och den tyska, den bilaterala handeln igen så att säga. Ytterligare ett glädjebesked i det här som också visar vägen framåt är ju att mässor i Tyskland inte längre klassas som ett stor event, alltså fackmässor ska jag tillägga, och att Bayern som delstat öppnar upp med den 1 september, är först ut med att fackmässor kommer att genomföras inte bara digitalt utan faktiskt också on spot, vilket är väldigt viktigt utifrån ett svenskt perspektiv också, eftersom mässor som plattform är enormt viktiga för era kontakttaganden med era både befintliga kunder och blivande kunder. Så när vi då tittar på just det tysk-svenska näringslivet och handeln mellan våra länder, så kan vi se att det har varit inte bara kanske en motor i Europa som Jesper pratade om, utan även då utifrån svensk perspektiv att Tyskland är den absolut viktigaste handelspartnern. Traditionellt, där kan vi gå tillbaka till ansetiden, men också i nuläget. Och vi ser också en tydlig matchning mellan olika branscher och marknadssegment. Vårt mindset också, vi är väldigt högt upp i värdekedjorna. Vi kompletterar varandra och pratar samtidigt samma språk i form av värderingar och fokus på kvalitet, forskning och utveckling och så vidare. Och det återspeglas kanske också via det politiska mandatet som vi har fått med det tysk-svenska innovationspartnerskapet, som ska främja det tysk-svenska sammanhanget och samarbetet än mer, inte minst inom området digitalisering. Sammanlagt kan vi säga att det finns ungefär 1400 svenska företag runt om i Tyskland med drygt 100 000 anställda med olika, från olika branschsegment, både stora företag, vi hörde ett antal namn härifrån de andra marknaderna, även de återfinns i Tyskland, men det glädjer oss också att det även i mindre bolag, mycket startups, innovativa svenska bolag, inte minst inom miljörelaterade områden som finner vägen till Tyskland. Vi hade ett webbinarium tillsammans med Energimyndigheten där vi har, där vi gemensamt driver det German-Swedish Clean Tech Platform, där vi hjälper just svenska företag inom energirelevanta områden vid etablering i Tyskland, och fortfarande, eller det är sammantaget fortfarande samma intresseläge för den tyska marknaden så att säga, trots krisen, vilket glädjer oss.
Och även i den övergripande dialogen med de svenska företagen i Tyskland så ser vi att även om de självfallet påverkas lika mycket som alla andra bolag på marknaden, så är det ändå så att man ser krisen som temporär och att den tyska marknaden bedöms som oerhört viktig för verksamhetsutvecklingen överlag och att man fortsätter med sin satsning. Det finns alltså inte något behov av att göra någon förändring här i satsningen i lite längre perspektiv. Vad gäller sammantaget kan vi kanske bara se att, att de tyska bolagen anpassar sina affärskoncept väldigt mycket under de här kristiderna. Man förstärker digitaliseringen och man letar framförallt aktivt efter nya leverantörer. Det blir alltså ett window of opportunity för svenska bolag och inte minst inom digitaliseringens område. Så att nya affärsmöjligheter är väl kanske vårt tips här på slutet, att det inte blir ett vakuum här i bearbetningen av era kontakter med Tyskland, utan ta dialogen och visa att ni är med på uppstarten när det väl sätter igång på allvar igen, även i Tyskland. Stort tack Ninni. Skönt att höra att man i Tyskland ger ordentliga med stöd till företagen, att man har företagsfokus, för det är avgörande för oss också ju att Tyskland verkligen kommer igång, som du nämnde. Viktigaste handelspartner inom flera områden. Vi går vidare till Joakim Abelin, Business Sweden och Kina. Jajamän, tack så mycket. Här står jag, precis bakgrunden har vi Älvsborgsbron mitt i centrala Peking. Så jättetrevligt, udda fåret här från Business Sweden. Jättekul att få vara med ändå. Vi är ju halvstatliga och hälften ägs av Svenskt Näringsliv och är här för att hjälpa svenska bolag ut i världen samt utländska bolag in i Sverige. Jag är själv ansvarig för det som heter Större Kina, det vill säga Fastlandskina, Hongkong och Taiwan. Och här har vi en hel del svenska bolag faktiskt. Runt 600 svenska bolag har dotterbolag i Fastlandskina, runt 200 i Hongkong och 90 i Taiwan. Så slår inte helt Ninni och Tyskland där, men ändå ett relativt stort tryck. Nästan 5% av Sveriges export går till Kina. Men där ska man ju säga också att till skillnad från Europa här ute så är det ju försäljningen betydligt viktigare. Det vill säga det är väldigt mycket av svenska bolagsförsäljningar som produceras ut i marknaden och därmed inte går på export. Men däremot räknas in i årsredovisningen och resultaten, och det är nästan en faktor 5 ute i Asien i relation export till totalförsäljning. Så det är en viktig marknad kan man konkludera, och den växer relativt bra. Om man ska se hur läget är just nu, det var ju lite kan man säga här det började i början av året. Framförallt i mitten av Kina, i Hubei-provinsen i Wuhan. Där det nästan exploderade framåt slutet av januari, början av februari runt kinesiska nyåret. Där det verkligen började ta fart. Och där gjorde man ju väldigt snabbt en lockdown och säkrade att folk inte rörde sig ut särskilt mycket. Vilket gör det viktigt att tänka på när man pratar om Kina. Där var det väldigt mycket fokus, och det kan vi också se på BNP-siffrorna från första kvartalet. Hubei gick rakt ner åt skogen, BNP-mässigt. Nästan 40% negativt jämfört med samma period förra året. Resten av Kina har ju varit relativt förskonade från covid-19. Nu står jag i Peking som är 20 miljoner stad med strax under 600 fall, totalt 9 dödsfall. Så, och det tar man det i relation till många av andra länder runt omkring i världen, så är det inte särskilt mycket. Och det har man också märkt här. Vi var själva stängda i 3 dagar i början av februari i vårt kontor. Sen började folk komma tillbaka och jobba igen. Under strikt kontroll ska man säga. Med masker och temperaturscreening och appar som man visar upp hela tiden för att visa att man är säker. Och det, så lever man faktiskt fortfarande. Man har tummat lite på det och det är lite öppnare och lite mer folksamlingar. Men man har nästan kommit in i ett nytt normalläge där man accepterar att det är lite mer kontrollerat allting. Det går inte att resa in i Kina än om man inte har specifika undantagstillstånd etc. Så det gör ju att det är också väldigt begränsat inflödet från andra länder. Nu har man gjort ordentligt med testande. Förra veckan så testade man hela Wuhan. Körde 10 miljoner människor igenom coronatester på en dryg vecka.
för att säkra att det inte finns fler fall. Det finns några asymptomatiska fall, men det är, man kan ju nästan säga, nu ska man nästan ta i trä samtidigt, men att corona är utplånat här. Och självklart är man väldigt försiktig att få in det igen, så att säga, så man får en andra eller tredje våg sen. Så att på så sätt, den situationen är väl mer eller mindre under kontroll. Men så ser man då ekonomin, hur har det gått med den? Ja, men den hoppade upp rätt bra, rätt fort. Det vill säga i februari slogs det ner, allting stannade under en kort period. Sen började man se redan februari till mars hur ekonomin återstartade. Du nämnde tidigare Jesper, PMI, alltså inköpschefsindexet, gick upp väldigt bra från februari till mars. Också den faktiska ekonomiska, man mäter, en sak är att mäta hur många fabriker som går igång, men de går igång med väldigt begränsad effektivitet tidigt. Men sen när man ser ekonomisk output så har det gått väldigt fort upp mot strax under 90%, men där jämfört med vad det var pre-covid-tider. Men sen har det flattat ut, och det har också PMI gjort och de flesta andra indikatorer. Så det gick snabbt upp ett skutt mot mars och sen började det gå trögt. Och det är ju också väldigt mycket det, för att Kina är beroende av resten av världen och det går liksom att producera allt för mycket om man inte har avsättning för det i andra länder till exempel. Så man har ju landat nu i en lite långsammare ekonomi än vad man hade tidigare. Många aprilsiffror ser bra ut, alltså investeringarna har faktiskt kommit upp positivt jämfört med förra året igen. Också industriella mervärdesökningarna. Konsumtionen är fortfarande inte uppe på normala nivåer, och det är den som släpar rätt mycket också. Och folk är försiktigare. Folk sparar mer än vad de har gjort tidigare. Så att man ska väl säga att Q1, där landade Kina på en BNP-tillväxt 6,8% under förra året. Så en dropp. Man har ju tidigare alltid haft årliga BNP-tillväxtmål. De beslutar man ju nu förra veckan i folkkongressen att man ska droppa dem och inte ha något sånt mål. Då får vi se om det kommer tillbaka sen i framtiden. Men de flesta prognoser pekar, precis som Jesper nämnde i början, på att man landar helårsbasis strax under 1% tillväxt. Så det är i alla fall, det visar ju att andra halvan av året så kommer det bli en positiv tillväxt för att kompensera för fallet i början. Och kan jag också nämna nu när jag nämnde folkkongressen att det hände en hel del saker där man gav många indikationer, många av dem var redan på plats lite innan, men man stärkte verkligen budskapet omkring ökade statsobligationer. Man har tummat mer på budgetunderskottsmålet, vilket man inte brukar göra. Man satsat väldigt hårt och kommer fortsätta satsa på små och medelstora företag, skjuter på återbetalning av lån och räntor till mars nästa år. Man har gett många förmåner i form av social security och sånt som har reducerats för att hålla bolagen vid liv. För det är ju något som är väldigt viktigt, att inte börja falla som plockepinn. Och sen investeringsmässigt är intressant, och också intressant för svenska bolag. Traditionellt har ju Kina ofta investerat sig ut ur ekonomiska kriser genom att bygga fler vägar, bygga fler snabbtåg mellan platser som inte har några passagerare etc. Bara för att få igång saker. Nu ligger investeringarna mycket mer på den teknologiska sidan. Man investerar enormt i 5G. Ericsson är ju med i spelet och är den enda utländska företag som har fått en del av 5G-upphandlingarna. Och det är också väldigt positivt för det svenska ekosystemet av företag som jobbar med 5G-lösningar, och det finns enorma möjligheter i Kina nu. Man jobbar också väldigt mycket med de stora teknikjättarna Alibaba och Tencent till exempel för att driva teknologiagendan framöver, och det kommer att vara ett stort lokomotiv. Man öppnar också upp, det är självklart, återstår att se alla handelsspänningar med USA men också med andra länder, men man öppnar samtidigt upp för utländska investeringar, man reducerar antalet olika element som är på den här så negativa listan för vad som är kontrollerat. Och man försöker göra det lättare, till exempel man öppnar mer för cross-border e-commerce från andra länder etc. för att stimulera också den delen av ekonomin. Så att många möjligheter skulle man kunna säga att det här skapar för svenska bolag. Och ska man säga det viktigaste, tror jag, budskapet nu när man sitter hemma i Sverige, för det är ju många som gör det, speciellt nu när det är svårt att resa, är att ekonomin här i Kina och på andra plats i Asien börjar accelerera rätt bra nu. Även om man landar på en BNP-tillväxt på strax under 1%, så är det relativt sett mot resten av världen en enorm tillväxt som man får.
Och det sker just nu och det är väldigt viktigt att följa med den. Och det är lättare sagt än gjort, men att verkligen följa med vad som händer i Kina. Det också skiftar rätt mycket kundgrupper, både industriellt och konsumentmässigt. Och se var ligger de nya kunderna, var ligger framtidens kunder. Och sen så digitalt, med, och det handlar inte bara om att använda Teams och Zoom för konferenser. Men också självklart att rida på e-commerce-vågen som kommer nu. Men samtidigt den hela industriella teknologin och 5G som kommer pilotas först här ute. Och det är inte bara för att man ska vara med och få affärer här. Men man lär sig också väldigt mycket på att vara med här. För det är mycket av den teknologin som sen drar sig mot västvärlden. Men och sen självklart förstå sina, och det tror jag faktiskt att svenska och andra bolag har blivit bättre på än någonsin, förstå sina leverantörskedjor och vilka risker som ligger i dem. Det är första gångerna, vi har ju väldigt mycket, om man ser då, de typ av projekt och dialoger vi har mest nu. Dels är det brandsläckningsdialogerna, saker fastnar i tullen eller vi har inga transportörer eller någonting, någon har gått i konkurs. Men sen är det lite mer medium till långsiktigt. Vad har vi för risk i leverantörskedjorna framöver? Och plötsligt så börjar svenska bolag intressera sig för inte bara vem är leverantören i Kina, utan vem är också leverantörens leverantör och T2, 3, 4. Och plötsligt kan man namnen på dem och man börjar se, är de kapabla eller finns det risker där också? Så där tror jag att vi kommer att se enorma förändringar framöver. Också hur man planerar sina flöden. Jag skulle nästan våga säga att just in time, som man lärde sig om i skolböckerna en gång i tiden, börjar bli lite halvdött. Man börjar bygga in lite buffrar och tänka lite mer strategiskt. För den lilla kostnadsbesparing man kan få, den kanske inte är riktigt värt det när det smäller. Så där ser vi stora förändringar och det gäller att följa med dem. Så att, ska man vara med så ska man följa vad som sker. Och sen ska man inte glömma bort att det är inte bara corona som påverkar världen. Utan det finns väldigt många andra saker som har satts lite på paus. Handelskonflikten är självklart en av de viktigare, där man kommer med i sitt fas 1-avtal precis innan allting hände. Och där man kommer överens med USA att man ska köpa väldigt mycket saker över de kommande 2 åren. Vilket man kanske inte kan göra nu. Så att de här spänningarna kommer ju komma tillbaks. Och det gäller att vara medveten om det också. Att det är inte så att det är frid och fröjd så fort alla coronafall är utrotade. Utan vi har en världsekonomi som kommer vara väldigt spänd. Och där det kommer vara mer regionaliseringsdiskussioner. Och det gäller att hänga med i det också. Men generellt sett positivt, och vi gjorde precis en undersökning som vi släppte förra veckan när vi frågade regelbundet alla svenska bolag som exporterar mer än 150 miljoner per år svenska kronor. Hur påverkar corona er? Det är väldigt dystert runt omkring i världen, men för Asien så var det faktiskt mer positivt. Det var fler som sa att det var färre som sa att det var negativt än när vi ställde samma fråga för 2 månader sedan. Och så frågar vi också, vad tror ni om 4 veckor framåt, vilket är en rätt kort period. Och där ser det ännu ljusare ut, så det betyder också att man har en rätt, det handlar inte om ett halvår utan om en månad, så tycker man att det ser ljusare ut. Så att det finns ett ljus i tunneln och det är väl det vi vill förmedla här också. Tack Joakim. Jag tror att vi tar upp alla nu på bild. Så ska vi få lite utrymme för frågor. Det kommer väl dra över några minuter. Hoppas att alla som tittar är okej med det. Man får ju välja att stanna kvar. Vi ska se om vi har några frågor från chatten. Olof? Vi har några frågor och några är lite bredare. Så de tänker att du kan svara på själv sen om vi lägger in din mailadress i chatt. Absolut, det får vi hantera gemensamt. Men det var ju till Joakim där. Och då är frågan hur Hongkong påverkas som finansiellt center av den oroliga situationen som råder där. Ja, och det tror jag att det självklart så påverkas det av osäkerhet just nu. Men hur den faktiska utvecklingen kommer ske, det återstår ju lite att se. Det vill säga, man har gjort klara indikationer om vissa lagar och sånt som ska införas. Men hur det påverkar både det generella lagrummet och användningen av common law till business samt transaktioner, finansiella transaktioner och Hongkong som finansiellt centrum. Det återstår ju väldigt mycket att se, och det kommer också vara ett resultat av hur flera andra länder agerar. Nu gick Trump ut idag och sa det att han kommer inte införa så mycket sanktioner mot Xi som ett resultat av Hongkong. Men exakt vad det innebär, det tror jag inte heller att Johan kan svara klart. Det är lite svårt att spekulera i
i Trumps besked. Men det återstår att se. Att det kommer vara en viss påverkan och osäkerhet, ja. Om det kommer vara en större påverkan, det får vi nog vänta några månader och se. Vi såg ju, kanske hade Kristina också väl medveten om att det var ju 300 000 Hongkongbor som väl blev erbjudna möjligheten till brittiskt medborgarskap där. Får se hur det slutar med det. Men jag tänkte också här, det är ett fåtal personer. Är det någon som har fråga här? Massor med frågor här. Lika mycket frågor som folk. Nej då. Jag är tyst. Nej. Men vad jag undrar över, det är det här med Sverigebilden. För den var ju, kändes som att den var positiv så här i en början, talade bland annat Svenska institutet om. Men nu så är det sisådär med det där. Lite reflektion. Man kan ju börja med Tyskland, för där har ju Sverigebilden, du säger ofta att om det finns en nation som tyskarna tycker lite bättre om sig själva, det är Sverige. Men hur ser det ut med Sverigebilden nu och hur kan det påverka svenska företag? Är det något man bör tänka på? Absolut, jag menar vi pratar om Bullerby-syndromet och Schwedenbonus och så vidare överlag. Det är klart att det diskuterades väldigt mycket framförallt i början och man var väldigt skeptisk till det här. Vi är ju väldigt försiktiga som tyskar och tycker att det är väldigt märkligt när man då, när det var lite mer avslappnat här i Sverige. Men samtidigt så tycker jag att om man nu tar företagsperspektivet så, och lägger det andra lite grann åt sidan om man nu får göra så, så känner vi att många av företagen ändå reflekterar kring och säger ja men då kanske det är lite öppet här i Sverige ändå så att vi kan kanske börja med att ta stegen hit istället, alltså utifrån det tyska perspektivet sett, att man ser att ja men här fungerar det ju fortfarande, det är inte riktigt lockdown och här är det fortfarande lite dynamik i, så det är ju på något sätt även en liten positiv bit av den här faktorn där man ändå var väldigt, hade ett väldigt stort frågetecken kring hur Sverige hanterar situationen så att säga. Och i USA, Johan? Nu är det mutad där. Nej, men jag tyckte den beskrivningen var väldigt bra som du gav från Tyskland. Här är det ju lite konstigt. Det är ju demokraterna som har varit restriktiva för uppöppnandet här, medan vi sett att republikanerna har varit lite mer att vi måste få igång julen. Nu generaliserar jag ju en hel del. Det är klart att många, och det har ju varit många inslag på nyheter och sådana saker om den svenska modellen. Men det är, jag skulle säga att det är en blandning av förskräckning och lite också nyfikenhet. Eller kan det vara rätt? Är det så att det långsiktigt blir bättre? Och det är ju ett starkt, starkt tryck i hela världen att komma tillbaka och komma ut i arbetet. Och här i USA ser vi att mycket av de här kassorna staterna har för arbetslöshetsersättning eroderas. Och nästa steg är att man går till federal nivå. Så det har funnits i många stater ett väldigt starkt tryck på att få igång hjulen igen. Men som sagt, det är en kritisk tidpunkt just nu i USA. Men det andas en viss optimism. Och Joakim, vad gäller Sverige, vi har ju haft, det har ju varit lite kyligt före detta. Hur ser det ut med Sverigebilden och hur kan eventuellt svenska företag påverkas i Kina nu? Ja, alltså bilden svajar ju lite fram och tillbaka hela tiden. Det ska man ju säga, följer man både vanlig media och sociala medier så bubblar det upp saker. Och självklart har det varit en hel del spekulationer omkring hur Sverige hanterar situationen. Och en viss person i Folkhälsomyndigheten har förekommit namnet många gånger. Som, här går han smeknad mästaren från Sverige. Och det är ju det är mycket spekulativt, men man passar sig samtidigt för att kritisera för mycket, för man vet ju själv att det finns saker att kritisera här också vad det gäller hela coronaprocessen, så att man svänger lite fram och tillbaka där. Hur det påverkar svenska bolag, inte så mycket. I Kina generellt sett är rätt bra på att hålla de politiska spänningarna lite frånskilda från affärsmässiga relationer. Så att svenska bolag var ju väldigt aktiva också i tidigt skede i att hjälpa Kina. Ericsson byggde upp
5G-infrastruktur för fältsjukhusen runt Wuhan. Många av de andra stora bolagen, IKEA, H&M, Volvo och andra har varit väldigt aktiva att importera skyddsutrustning och sånt när det behövdes. Så att det finns ju också en väldigt stor goodwill bland svenska bolag. Så att, lite schizofren kan man nästan säga. Avsluta lite där med UK, för ni har ju också, jag ska inte säga utfrusna, som turister lite, liksom Sverige. Så vi står lite gemensamt där, men hur ser det ut med Sverigebilden i Storbritannien? Jag skulle nog hålla med tidigare talare om att vi har ju alltid haft en väldigt positiv bild i Storbritannien som svenska. Vi är duktiga på arbete, vi har bra företag, vi är pålitliga och så vidare. Och jag tror att den bilden finns naturligtvis kvar och har fått en rejäl törn av just det som alla andra också säger med att vi har haft ett sånt öppet sätt att hantera den här coronakrisen. Och man ställer sig kontinuerligt frågorna då, hur kommer det här att gå? Men jag tror att med tanke på våra styrkor här och intresset för att fortsätta samarbeta och Storbritanniens önskan att fortsätta ha goda relationer efter EU-exit, så tror jag att man fortsätter med största glädje att samarbeta med oss, i alla fall digitalt än så länge. Och jag menar, AstraZeneca jobbar hårt på att få fram ett vaccin, och de är ju otroligt stora i Storbritannien, så att där har vi ju mycket goodwill. Jag får säga stort tack. Vi är några minuter över tid, men för er som lyssnar nu och senare. Så som sagt, det här illustrerar lite en del av vårt omfattande nätverk. Det var korta snapshots, det är inte lätt. Men ni ska också tänka på när ni kontaktar oss som medlemmar, så har ni har tillgång till det här internationella nätverket. Så jag uppmanar bara er att kontakta gärna oss. Kontakta oss som jobbar internationellt på Västsvenska Handelskammaren. Så kan vi gå betydligt djupare gemensamt med företag om ni behöver assistans på de marknader vi tagit upp idag eller andra marknader. Så jag tackar så hemskt mycket till Joakim, Ninni, Kristina, Johan. Så ska jag avsluta bara med att visa lite igen vad som händer här näst. Påminna om den 10 juni, som sagt, vi uppdaterar löpande kring de nya stöd som kommer från regeringen. Så missa inte det också, lunchmöte. Sen även den 17 juni, då mer internationellt fokus. Vad kan ni få för stöd som exportör, importör? Då har vi med oss flera olika regionala aktörer här som panel på kammaren. Så att jag tackar er som har lyssnat, och jag tackar panelen återigen. Tack så hemskt mycket. Hej!